Lektion 1. Livslånga vänner. Du vet, Anna, det slog mig precis att vi har varit vänner så länge nu. Jag tror att vi träffades första gången när vi var bara 5 år gamla, eller hur? Du har helt rätt, John. Det är svårt att tro att det har gått så lång tid. Vi har känt varandra i praktiskt taget hela våra liv. Det är galet att tänka på. Vi har gått igenom så mycket tillsammans genom åren. Skola, relationer, alla möjliga livshändelser. Definitivt. Vi har sett varandra växa upp och förändras på så många sätt. Men genom allt har vår vänskap förblivit stark. Absolut. Oavsett vad som har hänt har vi alltid funnits där för varandra. Den typen av band är så speciellt. Jag kunde inte hålla med mer. Jag känner mig så lycklig att ha dig som en livslång vän, John. Du har stått vid min sida i vått och torrt. Likaså Anna. Vår vänskap är verkligen en av de mest värdefulla sakerna i mitt liv. Jag vet inte vad jag skulle göra utan dig. Åh, John, det är så snällt av dig att säga. Jag känner precis likadant. Vi har skapat så många underbara minnen tillsammans. Det har vi verkligen. Och jag kan inte vänta med att få ännu fler fantastiska minnen när vi fortsätter på denna livsresa sida vid sida. Lektion 2. Expandera horisonter. Hej Anna, jag ville fråga dig om något jag hört. Jag hörde att University of Regina expanderar till Manitoba. Har du hört talas om det? Åh, verkligen. Det hade jag inte hört. Det är ganska intressant. Vad exakt innebär det? Nåväl, vad jag förstår flyttar University of Regina faktiskt några av sina program och verksamheter över provinsgränsen till Manitoba. Det är ett stort drag. Jag undrar vad som ligger bakom det beslutet. Är det för att utöka sin räckvidd och locka fler studenter? Det är en bra fråga. Jag tror att det har att göra med att University of Regina vill öka sin närvaro i regionen och erbjuda fler alternativ till studenter. Jag förstår. Och jag antar att detta görs i samarbete med University of Manitoba eller andra Manitoba-baserade institutioner. Exakt. Det verkar som en gemensam ansträngning för att stärka möjligheterna till eftergymnasial utbildning i den delen av landet. Det är verkligen fascinerande. Jag föreställer mig att det måste finnas mycket logistik och samordning för att få något sådant att hända. Absolut. Det är inte ett litet åtagande, det är säkert. Men det kan vara ett bra sätt att stärka banden mellan Saskatchewan och Manitoba. Definitivt. Att utöka utbildningsmöjligheterna och främja den typen av regionalt samarbete är verkligen viktigt. Jag håller med. Det ska bli intressant att se hur det hela utvecklar sig och vilken typ av inverkan det har. Det är en spännande utveckling, helt klart. Lektion 3. Kulinariska läckerheter. Hej Anna, jag är nyfiken. Har du testat några nya och intressanta rätter på sistone? Det har jag faktiskt. Igår gjorde jag en läcker röra till middag. Och en röra, va? Det låter riktigt gott. Vilken typ av ingredienser använder du? Jag började med några färska grönsaker, paprika, broccoli och svamp. Sedan lade jag i lite kyckling och en salladssås.
Men det låter som den perfekta kombinationen av smaker och texturer. Vokning är ett så bra sätt att packa in mycket näring. Definitivt. Och det bästa är att de är så snabba och lätta att slänga ihop. Perfekt för en kvällsmåltid. Absolut. Jag älskar hur mångsidig röror kan vara också. Du kan använda alla möjliga olika proteiner och producera. Exakt. Jag experimenterar alltid och testar nya ingredienskombinationer. Det är ett bra sätt att hålla måltiderna intressanta. Jag kan tänka mig. Har du upptäckt några andra nya favoriträtter eller recept nyligen? Låt mig tänka. Jag gjorde en riktigt läcker risotto häromdagen också. Så krämig och smakrik. Risotto. Va? Det är en av de där rätterna som kan vara lite knepiga att få helt rätt. Det har du rätt i. Men när du spikar tekniken är det så värt det. Resultaten är så tillfredsställande. Jag kan bara föreställa mig. Risotto är definitivt en av de där rätterna som känns riktigt snygga och speciella. Absolut. Det är det perfekta att göra när du vill unna dig en trevlig, förhöjd måltid hemma. Tja, det låter som att du har piskat fram alla möjliga kulinariska läckerheter på sistone. Anna. Jag blir hungrig bara jag tänker på det. Haha, du får mer än gärna komma över så ska jag laga något gott åt dig. Jag kanske bara måste acceptera dig på det erbjudandet. Kan inte missa en hemlagad måltid, speciellt en som görs av en skicklig kock som du själv. Lektion 4. Synlighetens paradox. Du vet, Anna, jag läste en intressant artikel häromdagen om teknikens inverkan på sportens värld. Verkligen. Vad stod det i artikeln? Jag är nyfiken på att höra din syn på det. Tja, artikeln diskuterade den här typen av paradox som har dykt upp. Å ena sidan har tekniken gjort idrotten mer synlig och tillgänglig för fler. Jag förstår. Det är vettigt med saker som livestreaming och sociala medier kan människor följa och engagera sig i sport som aldrig förr. Exakt. Men artikeln antydde också att denna ökade synlighet kan ha kommit på bekostnad av några andra viktiga aspekter. Det är intressant. Vad menar du med det? Vilken typ av saker kan ha äventyrat? Tja, artikeln hävdade att strävan efter konstant täckning och innehåll kan ha överskuggat saker som idrottarens erfarenhet eller integriteten hos själva sporten. Ja, jag förstår vad du menar. Så det obevekliga behovet av nytt och engagerande innehåll kan potentiellt förvränga eller undergräva sportens väsen. Exakt. Artikeln hävdade att den hypersynlighet och kommersialisering som tekniken medför kan påverka sporten på subtila men betydande sätt. Det är ett riktigt fascinerande perspektiv. Jag kan se hur det kan vara ett giltigt problem, även när tekniken utökar räckvidden och tillgängligheten för sport. Absolut. Det är den här typen av nyanserad, tveeglad inverkan som artikeln undersökte. För- och nackdelarna med detta ökade synlighet. Det är ett bra exempel på hur tekniska framsteg inte alltid har en enkel, okomplicerad inverkan. Det kan bli oavsiktliga konsekvenser att ta hänsyn till.
Exakt. Det är en komplex fråga utan några enkla svar. Men det är viktigt att tänka på, särskilt för de av oss som älskar och följer sport. Jag håller med. Det här är den typen av genomtänkta diskussioner som verkligen kan fördjupa vår förståelse för sportens och medias föränderliga landskap. Bra sagt, Anna. Det är definitivt ett tankeväckande ämne. Mycket att packa upp och fundera på. Lektion 5. Belöningarna av tjänsten. Hej Anna, jag ville fråga dig om något jag hörde angående statliga tjänstemän och ersättning. Vad har du hört, John? Jag är nyfiken på att lära mig mer. Tja, jag läste att det har förekommit en del diskussion om att ge bättre ersättning till dem som tjänstgör i statliga roller. Det är ett intressant ämne. Vilken typ av ersättning tittar de på exakt? Vad jag förstår har det talats om att erbjuda ytterligare förmåner eller kompensation för att erkänna de uppoffringar som gjorts av statligt anställda. Jag förstår. Det är vettigt. Offentlig service kan ofta komma till en personlig kostnad, så det är viktigt att ge lämplig ersättning. Exakt. Tanken är att bättre erkänna och belöna det hårda arbetet och engagemanget hos dem som väljer att tjäna sitt samhälle eller land. Det är ett genomtänkt tillvägagångssätt. Statligt arbete kan vara ganska krävande, både när det gäller tid och personliga uppoffringar. Absolut. Dessa individer gör betydande bidrag, så att se till att de får ordentligt stöd och incitament är nyckeln. Jag håller med. Det sänder ett viktigt budskap om att deras tjänst och uppoffring verkligen värderas och uppskattas. Exakt. Det är ett sätt att attrahera och behålla begåvade individer som annars skulle kunna dras till högre betalda jobb i den privata sektorn. Det är en bra poäng. Att erbjuda konkurrenskraftig ersättning kan bidra till att göra public service till ett mer attraktivt och lönsamt långsiktigt karriäralternativ. Exakt. Det handlar om att skapa en miljö där människor känner att deras ansträngningar erkänns och belönas. Det är väldigt vettigt. Det är ett genomtänkt tillvägagångssätt för att stödja dem som ägnar sig åt public service. Definitivt. Det är en intressant utveckling, och jag är nyfiken på att se hur det hela utspelar sig när det gäller implementering och effekt. Lektion 6. Upprätthålla balans. Hej Anna, jag ville få dina tankar om något jag har tänkt på den senaste tiden. Vikten av att upprätthålla en hälsosam balans mellan arbete och privatliv. Det är ett bra ämne, John. Det är något jag också har reflekterat över, särskilt med kraven från vår snabba värld. Absolut. Det kan vara så lätt att fastna i malan och låta arbetet konsumera varje aspekt av våra liv. Du har så rätt. Och jag tror att det är något som många av oss kämpar med, försöker hitta den svårfångade balansen. Exakt. Vi måste vara avsiktliga när det gäller att sätta gränser och ta tid för de andra viktiga delarna av våra liv. Definitivt. Det är inte alltid lätt, men det är så avgörande för vårt övergripande välbefinnande och lycka. Jag håller med. När vi försummar den balansen kan det leda till utbrändhet, stress och en mängd andra problem. Absolut. Och det handlar inte bara om arbete, det handlar också om att få tid för våra relationer, hobbyer och egenvård.
Du gör en utmärkt poäng. Det är en holistisk sorts balans som vi måste sträva efter. Exakt. Vi måste komma ihåg att vi inte bara är arbetare eller professionella. Vi är hela människor med olika behov och önskemål. Exakt. Det handlar om att hitta sätt att vårda alla olika aspekter av våra liv, inte bara de arbetsrelaterade. Definitivt. Och jag tror att det är första steget att inse vikten av den balansen. Sedan handlar det om att vara proaktiv och prioritera det. Bra sagt. Det kräver en medveten ansträngning, men vinsterna när det gäller vårt välbefinnande och produktivitet kan vara enorma. Absolut. Allt handlar om att hitta det som fungerar bäst för var och en av oss och sedan hålla fast vid det. Överens om. Det är en resa, men en som är så värd att ge sig ut på för vår allmänna hälsa och lycka. Lektion 7. Artigt uppförande. Hej Anna, jag ville fråga dig om något jag märkte på kaféet häromdagen. Har du någonsin lagt märke till skylten de har om att begränsa användningen av enheter? Åh ja, jag har sett det. Jag tycker att det är en riktigt genomtänkt och hänsynsfull policy de har på plats. Definitivt. Jag tyckte att det var ett bra sätt att främja en mer artig och hänsynsfull miljö för alla. Jag håller med. Det är viktigt att vara uppmärksam på hur vår enhetsanvändning kan påverka dem omkring oss, särskilt i delade offentliga utrymmen. Absolut. Kaffets policy att be gästerna att begränsa sin användning till 30 minuter om det finns en kö verkar mycket rimlig. Definitivt. Det är ett trevligt sätt att se till att alla har en rättvis chans att njuta av utrymmet och tjänsterna utan att känna sig överväldigad av konstant användning av enheter. Exakt. Det är en bra balans mellan att låta människor använda sina enheter samtidigt som de tar hänsyn till andra. Definitivt. Jag tror att sådana små gester kan räcka långt för att skapa en trevligare och mer harmonisk miljö för alla. Jag håller med. Det är ett subtilt men viktigt sätt att uppmuntra en känsla av gemenskap och delat ansvar. Exakt. Och det handlar inte bara om enhetsanvändning. Jag tror att det är en bra påminnelse om att vara uppmärksam på vårt beteende i allmänhet när vi är i offentliga utrymmen. Absolut. Saker som att vara artig mot andra, hålla nere ljudnivån och ta hänsyn till delade resurser är alla så viktiga. Definitivt. Det handlar om att ha den grundläggande medvetenheten och respekten för dem omkring oss, även i små, vardagliga situationer. Bra sagt. Dessa små gester av artighet och hänsyn kan göra stor skillnad i hur vi alla upplever offentliga utrymmen. Definitivt. Det är ett bra exempel på hur vi alla kan bidra till att skapa en trevligare och mer harmonisk miljö för alla. Absolut. Det är en bra läxa för oss alla att ha i åtanke, oavsett vad vi är eller vad vi gör. Lektion 1. Reaching for the stars. Hej Anna, jag har en fråga till dig. Hur många stjärnor tycker du att vi ska sikta på när vi betygsätter en restaurang eller tjänst? Det är en intressant fråga, John. Vad tycker du? Tycker du att 3 stjärnor är ett bra mål att skjuta efter? Ja, jag undrade samma sak. 3 stjärnor verkar vara en bra medelväg. Tycker du inte? Jag håller med.
3 stjärnor indikerar vanligtvis en solid, pålitlig upplevelse. Allt mer än så kan vara lite orealistiskt för de flesta platser. Definitivt. Jag tycker att 4 eller 5 stjärnor är reservradom för verkligt exceptionella anläggningar i världsklass. Absolut. Dessa högre betyg är svåra att få tag på och ofta ganska subjektiva. Du gör en bra poäng. 3 stjärnor är en trevlig sweet spot där kvaliteten är hög men ändå nåbar för många företag. Exakt. Det visar att de gör ett bra jobb utan att vara alltför perfektionistiska om det. Jag gillar det perspektivet. 3 stjärnor är en bra balans mellan att sätta ribban högt men inte ouppnåeligt. Exakt. Det är ett betyg som kommunicerar i konsekvent bra, utan att vara alltför exklusivt. Jag håller med. 3 stjärnor känns som ett rättvist och uppnåeligt mål för de flesta tjänsteleverantörer att sträva efter. Definitivt. Det är ett betyg som rimligen kan tjänas genom hårt arbete och engagemang. Överens om. Och det lämnar fortfarande utrymme för de exceptionella platserna att verkligen sticka ut med 4 eller 5 stjärnor. Absolut. Det skapar en snygg hierarki som är vettig och lätt för konsumenterna att förstå. Exakt. 3 stjärnor, det är den söta punkten vi alla borde sikta på. Lektion 9. Hälsosamma vanor. Hej Anna, jag har märkt att du har gjort några förändringar i din livsstil på sistone. Det är fantastiskt att se att du tar din hälsa på allvar. Tack, John. Ja, jag har försökt vara mer avsiktlig när det gäller att anta hälsosammare vanor. Det är inte alltid lätt, men jag mår bra av framstegen så här långt. Det är fantastiskt. Vilka typer av förändringar har du gjort? Jo, jag har försökt träna mer, oavsett om det är att gå på promenader, träna lätt styrketräning eller till och med bara stretcha mer regelbundet. Det är fantastiskt. Att hålla sig aktiv är så viktigt för det allmänna välbefinnandet. Definitivt. Och jag har också gjort några justeringar av min kost, med fokus på mer hel, näringsrik mat. Det är fantastiskt att höra. Att tanka din kropp med rätt mat kan göra stor skillnad. Absolut. Det har varit lite av en inlärningskurva, men jag njuter av att testa nya hälsosamma recept och hitta mat som får mig att må bra. Det är underbart. Det är så viktigt att hitta den där balansen mellan näring och njutning. Exakt. Jag vill inte vara för restriktiv, men jag vill se till att jag ger min kropp näring ordentligt. Låter som ett riktigt hälsosamt tillvägagångssätt. Allt handlar om att hitta det som fungerar bäst för dig och din livsstil. Definitivt. Och jag måste säga att jag redan börjar märka några positiva förändringar, både fysiskt och mentalt. Det är fantastiskt. Det är så givande när du börjar se fördelarna med dessa hälsosamma vanor. Absolut. Det motiverar mig verkligen att fortsätta och att fortsätta utöka mina hälsosamma rutiner. Jag är glad att höra det. Önskar dig all lycka med dina hälso- och välmåendemål, Anna. Lektion 10. Bemyndigande perspektiv. Hej Anna, jag ville tacka dig för det inspirerande samtalet vi hade häromdagen.
Det fick mig verkligen att tänka på kraften i perspektiv. Åh, jag är så glad att höra det, John. Perspektiv kan verkligen ha en så djupgående inverkan på hur vi ser på världen och vår plats i den. Definitivt. Sättet vi ramar in våra erfarenheter och utmaningar på kan göra stor skillnad i hur vi närmar oss dem. Exakt. Det är häpnadsväckande hur en förändring av vårt tänkesätt kan förändra hela banan i våra liv. Jag kunde inte hålla med mer. Det är nästan som om perspektivet har makten att förändra liv. Absolut. När vi öppnar oss för nya sätt att tänka kan det verkligen vara transformerande. Jag har reflekterat mycket över vår diskussion och jag känner att jag har fått en förnyad känsla av optimism och egenmakt. Det är underbart att höra, John. Att anta ett mer bemyndigat perspektiv kan vara så befriande. Det har det verkligen varit. Jag känner att jag tar mig an utmaningar med ett mer proaktivt och lösningsorienterat tankesätt. Det är fantastiskt. Det är fantastiskt vilken skillnad ett skifte i perspektiv kan göra. Definitivt. Jag är tacksam över att ha fått chansen att utforska dessa idéer med dig, Anna. Jag är så glad att jag kunde vara en del av den resan för dig, John. Det har varit ett nöje. Nöjet är helt mitt. Detta har varit ett verkligt berikande och stärkande samtal. Jag är glad att höra det, John. Må ditt nyfunna perspektiv fortsätta att tjäna dig väl. Jag tvivlar inte på att det kommer. Tack igen, Anna. Det här har varit underbart. Lektion 11. Redigera excellens. Hej, Anna, jag märkte att du har burit runt på den där snygga kameran. Är du en fotofantast? Åh, ja. Jag älskar att fånga små ögonblick och detaljer med min kamera. Och jag använder faktiskt redigeringsprogram för att verkligen få bilderna att poppa. Det är så häftigt. Jag hade ingen aning om att du höll på med fotoredigering också. Vilken typ av redigering gör du vanligtvis? Tja, jag gillar att leka med saker som att justera belysningen, förstärka färgerna och till och med ta bort små fläckar eller distraktioner från ramen. Det låter verkligen imponerande. Jag slår vad om att det gör stor skillnad i slutprodukten. Definitivt. Det är otroligt hur mycket lite redigering kan lyfta ett foto. Det är som att ge det där extra. Jag kan se överklagandet. Har du några favoritredigeringstekniker eller verktyg du gillar att använda? Åh, jag har testat en hel del. Just nu gräver jag verkligen på möjligheten att selektivt förbättra vissa delar av bilden. Det är superintressant. Det måste ge dig mycket kreativ kontroll över det slutliga utseendet och känslan. Absolut. Det är som att kunna sätta min egen konstnärliga prägel på de bilder jag tar. Det är riktigt coolt, Anna. Jag skulle gärna se några av dina redigerade bilder någon gång, om du är villig att dela. Jag skulle mer än gärna göra det. Jag är alltid glad över att visa upp mitt arbete och få feedback. Underbar. Jag kan inte vänta mig att se magin du arbetar med din kamera och redigeringsprogram. Stor. Jag ska se till att ta med några av mina favoriter att dela med dig nästa gång.
Låter som en plan. Jag ser verkligen fram emot det, Anna. Det här är din så spännande hobby. Jag är glad att du är intresserad, John. Fotografering och redigering har blivit en riktig passion för mig. Jag kan berätta. Det är fantastiskt att se dig så exalterad över det. Jag är säker på att jag kommer att lära mig mycket av dig. Lektion 12. Att jaga passioner. Hej Anna, jag har tänkt fråga dig. Har du någonsin funderat på att ta upp en ny hobby eller aktivitet? Du vet, jag har faktiskt funderat på det på sistone. Jag känner att det kan vara ett bra sätt att prova något nytt och roligt. Det är häftigt. Har du några speciella intressen eller aktiviteter i åtanke som du skulle vilja utforska? Ja, jag har verkligen blivit fascinerad av idén att gå med i en lokal fotoklubb eller kanske till och med ta en lektion för att förbättra mina kunskaper. Det är en bra idé. En fotoklubb skulle vara ett perfekt sätt att få kontakt med likasinnade och lära av varandra. Exakt. Jag tror att det skulle vara ett underbart sätt att utöka min kunskap och bli inspirerad av andra fotografer. Definitivt. Och en klass kan vara till stor hjälp för att ta din redigering och komposition till nästa nivå. Absolut. Jag är verkligen exalterad över möjligheten att dyka djupare in i min kreativa passion. Det är så härligt att höra, Anna. Att utöva sina intressen och hitta tillfredsställande hobbyer kan vara så givande. Jag håller med. Det känns som den perfekta tiden att prova något nytt och pressa mig själv utanför min komfortzon. Jag älskar den attityden. Att ta det första steget kan vara den svåraste delen, men fördelarna är så värda det. Du har rätt. Jag tror att jag ska börja titta på lokala fotogrupper och klasser. Det är dags att komma igång. Underbar. Jag är säker på att du kommer att ha en fantastisk tid att utforska din passion. Tack, John. Jag uppskattar verkligen din uppmuntran. Det betyder mycket att ha ditt stöd. När som helst, Anna. Jag är spänd på att se vart denna nya hobby tar dig. Det kommer att bli jättebra. Jag kan inte vänta. Det här kommer att bli början på en riktigt givande resa. Jag bara vet det. Jag tvivlar inte på det. Gör det, Anna. Jag kommer att heja på dig på varje steg på vägen. Lektion 13. Hemlagade vs kommersiella kakor. Hej Anna, jag var i mataffären häromdagen och lade märke till den här nya raden av i hemstil i kakor. Åh, verkligen. Vad tyckte du om dem? Var de bra? Tja, det är grejen. Jag är inte säker på om de faktiskt smakar något som hembakade kakor. Det är intressant. Många kommersiella varumärken försöker marknadsföra sina produkter som mer är hemgjorda i nuförtiden. Exakt. Jag är alltid lite skeptisk till de påståendena, om jag ska vara ärlig. Det är svårt att replikera den autentiska hemlagade smaken. Jag håller med. Det är något speciellt med kakor som bakas från grunden med riktiga ingredienser av hög kvalitet. Definitivt. Dessa butiksköpta, oavsett hur de marknadsförs, tenderar att ha en mer massproducerad smak. Totalt. Konsistensen och den övergripande upplevelsen går helt enkelt inte att jämföra med hemgjorda kakor.
Överens om. Jag föredrar mycket bristerna och den unika karaktären hos hemgjorda bakverk. Samma här. Det är bara något så tröstande och tillfredsställande med hembakade kakor. Absolut. Jag tror inte att någon kommersiell produkt någonsin riktigt kan fånga den där hemmagjorda essensen. Du har rätt. Det är som att de försöker imitera något som i sig är mer autentiskt och innerligt. Exakt. Jag kommer hålla mig till att baka mina egna kakor hemma när jag kan. Det är bara en bättre upplevelse runt om. Jag kunde inte hålla med mer. Hemlagad kommer alltid att vara överlägsen, enligt mig. Inget går att jämföra med den där nybakade godheten. Helt. Jag är glad att vi ser det här öga mot öga. Hembakade kakor för vinsten. Definitivt. Inget slår den hemgjorda smaken och kärleken som går in i varje batch. Jag kunde inte ha sagt det bättre själv. Nu har du fått mig sugen på nybakade kakor. Haha, jag också. Det verkar som att vi båda kommer att baka lite inom en snar framtid. Låter som en plan. Jag måste dela mitt favoritrecept med någon gång. Snälla gör det. Jag är alltid på jakt efter nya hemlagade kakider. Absolut. Hemlagad hela vägen, det är mitt motto när det kommer till kakor. Lektion 14. Favoritdesserter. Hej Anna, jag märkte att du hade lite färsk frukt till efterrätt häromkvällen. Åh, det stämmer. Jag älskar att ha något lätt och hälsosamt efter en måltid. Jag också. Men ibland är jag bara sugen på något lite sötare, vet du? Definitivt. Vad är din go-to-dessert när du känner för att unna dig? Det är svårt. Jag måste säga att hemgjord äppelpaj är min absoluta favorit. Bra väl. Det finns inget riktigt som en varm skiva äppelpaj med vaniljglass. Exakt. De söta, kanelaktiga äpplena tillsammans med den krämiga glassen. Det är himmelskt. Jag kan tänka mig. Jag är själv mer en chokladmänniska. Brownies eller en mustig chokladkaka slog verkligen till. Ja, en klassiker. Du kan aldrig gå fel med chokladdesserter. De är så tillfredsställande. Totalt. Och så finns det tillfällen då jag bara vill ha något enkelt, som färska bär eller en skål med glass. Bra poäng. Ibland kan de enklaste desserterna vara de mest uppfriskande. Definitivt. Det beror egentligen bara på mitt humör och vad jag är sugen på just nu. Exakt. Det finns plats för alla typer av läckra desserter i min bok. Absolut. Det bästa är att få prova lite av allt. Du har rätt. Variation är livets krydda när det kommer till desserter. Haha, bra sagt. Nu har du fått mig sugen på något sött igen. Jag också. Gissar att vi båda kommer att gå upp i köket för en god upplevelse snart. Låter som en plan. Jag måste dela med mig av mitt favoritrecept på chokladkaka med dig. Snälla, gör det. Och jag ger min berömda äppelpaj tillbaka. Handla!